Okej. Nu är vi tillbaka. Om ni har varit med under sändningens gång under den senaste timmen så kanske ni har märkt att det har hänt saker lite i bakgrunden. Det har dykt upp jättemycket folk och det är fantastiskt och det blir så här varmt och skönt. Hej, vilka är ni? Vi är Ylva och Linda och Rising Star. Vad ska hända nu då? Vi ska sjunga låten bakom dig, Olle, bara så du vet. Det är inte kallt här inne, kanske. Himla varmt. Hej! Hej, hej. Vill ni komma fram? Vi måste prata. Vi måste prata. Alla på en gång, helst. Oj, ja. Okay. Hur kändes det? Bra. Ja. Hur länge har ni sjungit på den här låten? Länge. Oj, nu måste jag. Ska vi ta fram lite upphovsmakarna, eller vad säger man, upphovs? Ja. De som har skapat. Ja. Vi pratade lite snabbt innan ju. Hej, hej. Hej, hej. Vad handlar den här låten om? Ja, den heter ju Fearless, så den handlar ju om det precis vad titeln säger. Att vara orädd, vara sig själv. Amanda har vi också här. Välkommen fram. Hej, hej. Hej, hej. Vill du berätta lite mer om liksom, alltså låtens uppkomst och liksom, vad den betyder och varför den skrevs?
Ja, det är så att jag heter Amanda och jag kommer ifrån föreningen Anhöriga till sexuellt utnyttjade barn, ATSUB. Vi har varje år en manifestation som heter Trasdockans dag. Mm. Och Trasdockan är till för att synliggöra våld och sexuella övergrepp mot barn. Och det var så jag kom i kontakt med Ylva och Linda som ville skriva den här låten till Trasdockans dag. Mm. Så Fearless är den officiella låten för Trasdockan. Och som ni hörde så sjunger de ju också Kids 2. Och det är så att Kids 2 var årets tema för Trasdockans dag. För att vi ville lyfta fram barnen i MeToo-rörelsen. Och lyfta fram barnens röst. Och just också föra fram det här att man behöver inte vara rädd. Att om det är någon som gör en illa eller gör någonting dumt så ska man våga berätta. Och man behöver inte vara rädd. Och jag tycker att den här låten ger så mycket tröst och också pepp att man ska, man klarar av allting. Så, ja. Hur många är ni i kön? Är alla här eller saknar någon? Alltså, vi är egentligen lite fler än så här, men vi är runt 27 har vi varit som mest. Men just nu är det de här tjejerna, så vi är ungefär 10 idag va? Ja. Mm. Ja, vi är jätteglada att få ha lite musik äntligen här i Videohjälpen. Det har varit lite, vi hade lite körsång igår, men det var det mer lite så här, vi testar på att sjunga för att det var en del av en utmaning. Så vi är jätteglada att ni kommer hit och stöder, ja, det här fallet Videohjälpen och Röda Korset. Någon som vill tillägga någonting? Mm. Ja, där har vi. Vi är bäst. Eller hur? Lätt! Tack så hemskt mycket, jag är så himla glad.